kommunistiska partiet och revolutionär kommunistisk ungdom, RKU, som håller ett torgmöte här i Växjö. På måndag är det den internationella kvinnodagen. Och i år är det exakt 100 år sedan den instiftades på initiativ av den tyska kommunisten Clara Zetkin. Under dessa 100 år har mycket bra skett i kampen för ett jämställt samhälle. Men det är lång väg kvar att gå. Som de flesta vet är lönen för en kvinna i snitt 80% av en mans lön. Men det är inte bara de låga kvinnolönerna som är en skandal. Kvinnor har i högre grad otrygga anställningsformer såsom vikariat och timanställningar. Borgarregeringen har inte gjort mycket för jämställdheten. Snarare har det vridit tillbaka klockan med genomförandet av kvinnofientliga förslag såsom vårdnadsbidraget och det som nu är i hetluften, pigavdraget, eller som det så populärt kallas, rutavdraget. Men saker ska kallas för vad saker är. Ett pigavdrag är ett pigavdrag. Och en arbetar- och kvinnofientlig regering är just en arbetar- och kvinnofientlig regering. På måndag är som sagt den internationella kvinnodagen. Och då kommer bland annat Vänsterpartiet vara ute och tala vitt och brett om jämställdhet och feminism. Men dessa ord kommer klinga väldigt falskt med tanke på att fem ledande vänsterpartister med Karin Högstedt i spetsen i torsdag skickade in en insändare i SMP där de vill bevara pigavdraget. Fy fan för sådan dubbelmoral, säger vi kommunister. Pigavdraget ska avskaffas, tycker vi kommunister. Inte för att båret saknas, för det gör det. Men det är just det att det ska vara behovsstyrt istället för att den som har råd kan tillgodose sig städning, snöröjning etc. En utbyggnad av den kommunala hemtjänsten åt de som verkligen har behov av det istället för pigor åt överklassen. Med utbyggnaden av hemtjänsten var jag inne på något som är fundamentalt för kampen för ett jämställt samhälle. Nämligen utbyggnaden av den offentliga sektorn. Eftersom 85% av personalen som jobbar inom vård och omsorg är kvinnor, drabbar nedskärningarna inom den offentliga sektorn kvinnorna hårdast. Men förstås drabbas även vårdtagarna. Senaste exemplet på spariven är i socialdemokratiska styrda Timrå kommun. Där har det beslutats på att de boende på sjukhemmet Hagalid bara ska få 2 koppar kaffe om dagen. Mer än så ryms inte inom de 5 kronor som allt mellanmål ska kosta. Här i Växjö kommun hade kommunen ett överskott på cirka 40 miljoner. Trots det sker nedskärningar och privatiseringar på i princip alla områden. Undantaget är väl kommunpolitikernas lön. Ja, det är ju inte konstigt att paret Värnby Högstedt vill ha kvar pigavdraget. De kan ju betala för sig. Tackar vi till en av grundprinciperna från Paris-kommunen 1871. Nämligen att inget politiskt uppdrag ska ge mer än en genomsnittlig arbetarlön. Det är inte bara på arbetsmarknaden ojämställdheten visar upp sig. Dagligen pumpar media och reklamen ut sjuka ideal om hur vi ska se ut och vara. Det är först och främst unga kvinnor som drabbas. Men även vi män drabbas eftersom även vi blir pådrivlade hur vi ska se ut och agera. Men det är inte bara skönhetsindustrin som profiterar på kvinnors kroppar. Pornografin, som är en av världens största industrier, där i porren reduceras kvinnor till ett hål som mannen ska penetrera. Genom att acceptera porren accepterar man kvinnans underordning i förhållande till mannen. Vi kommunistiska partiet och RKU kräver jämställt samhälle där ingen tillåts att leva på någons annans arbete. Vi vill ha ett samhälle där folkets behov är det viktiga, inte ett fåtals profit.